Och vi börjar väl som så ofta annars med att säga att det är fredag. På en vecka som har varit väldigt, väldigt dramatisk. Och som har med sig någonting som gör att nästa vecka utlovar att bli ännu så mycket mer dramatisk. Och vi vet ju redan att Horowitz-rapporten kommer på måndag eller vad det nu är, tisdag kanske. Och den 10:e hur som helst. Och vi vet att den kommer föra med sig en hel rad olika saker i form av dåligheter för den djupa staten. Den här veckan avslutades med att CNN, ja den är inte slut, den här dagen har några dagar, timmar kvar. Men att CNN går ut med en ledare och man talar om att det är såklart Donald Trump gör som han gör. Det var ju det han gick till val på. Och etablissemanget är alltså skitnödigt utöver det vanliga. Det har gått så långt som Nancy Pelosi säger att hela mänskligheten står på spel. Hela mänskligheten och civilisationen står på spel om Donald Trump blir omvald. Det är så illa ställt. Hur det ser ut i Sverige ska vi naturligtvis bara inte tala om. Det är så att allting snävs, eller ja, stramas åt. Och det dras ihop mer och mer mot Sverige. Alla fokus på, i alla, så att säga, alla perspektiv dras ihop mot en och samma punkt. Det är så att när det gäller de här sanktionerna mot latinamerikanska länder som har gruvor, så är det så att det finns en kraftförsörjning som ombesörjs av ABB och det finns gruvutrustning som tillhandahålls av Atlas Copco. Det är samma mönster som vanligt. Narkotikatransiten går så där. Det tas enorma mängder narkotika helt plötsligt. Det verkar som att informationsövertaget har fått en förskjutning på något sätt. Det verkar som tullen gör sitt jobb. I Sverige har vi naturligtvis inga tullgubbar på plats. Då kan vi läsa om också. Och vi får väl säga så här att Stena Line och Svenska Tullverket går väl ingen ljusare framtid till mötes ur det moraliska perspektivet. Det vågar vi nog påstå kommer ske så, den utvecklingen. Och när det sen handlar om vad som händer, så man ställer väl, kanske egentligen borde man ställa sig frågan så här, att varför uppfattar Investor Ericsson Globe som universums eller solsystemets centrum? Det är väl en motiverad fråga. Och nästa vecka spelar alltså A$AP Rocky på Globen. Det ska man ju tänka på naturligtvis då också. När vi kommer vidare i det här, så kan vi konstatera att i Ukraina så kommer Ukraina fortsätta att få gas av Ryssland. Det kommer inte möta några hinder. Det innebär å sin sida och å andra sidan att då är Ukraina med på tåget. Och i alla fall har djupa staten tvingats släppa så mycket så att de inte kan påverka utvecklingen negativt. Det är alltså helt säkert då. Vi har för övrigt uppdaterat bloggen så att den finns på den mycket enkla adressen karlnorberg.se, och där kan ni läsa om alla delningar och artiklar som vi skriver och håller på att länka till. De finns där allihopa. Det är risk för att Nordea straffas av Trump, säger man. Vem kan någonsin tro att så skulle bli fallet? Det kommer att bli fallet alltså. Det är nästan alla perspektiv som man kan tänka sig nu kokar som sagt ihop till Sverige. Och vi kan nog räkna med att nästa vecka kommer att bli helt hysterisk. När det gäller Ukraina då, så är det en rad olika omständigheter som gör att de här, så att säga, avlyssningshärvorna och så vidare, FISA-dokumentationen, kommer också att koka ihop till Ukraina. Och Ukrainas roll i det här, när Ericsson har funnits där i, ja, hur länge det nu är, om det är från 1800-talet eller om det är från några tiotal år in på 1900-talet, spelar kanske en mindre roll, va? Men det har varit dominans där hur länge som helst. Så det är samma sak återigen
var man än kommer. Och i Amerika har man andra principer när det gäller offentlighet och såna här grejer. Där begärs handlingarna ut i takt med att den här utvecklingen går framåt. Och där finns dokumentationen i, vad ska jag säga, de offentliga arkiven, och de är tvungna att lämna ut dem. Och det kommer inte vara någon som helst tvekan om vem som har gjort vad och så vidare. Och här hemma försöker man då trigga upp det här till någon form av nyval. Och vi har myntat en liten devis det här, och det har med SD att göra naturligtvis då, att lojaliteten hos SDs väljare, den sträcker sig till insikten om varför partiet inte kritiserar Investor. Det är väl ungefär så man kan sammanfatta det här alltså. Den dagen som SDs väljare inser att partiet aldrig kritiserar Investor, och Investor sitter alltså ihop med Daniel Sachs då, och med honom då så att säga, Open Society är med honom, George Soros. Och vi publicerade igår en lista på vilka som finansierar den här Atlantic Council, som är en tankesmedja för NATO. Och där sitter de angrant, George Soros och Wallenbergstiftelsen och så vidare. Och SD säger inte ett ljud om det här. Och det borde man kanske göra när man går och torgför sig som det här migrationskritiska partiet. Men, det är upp till folk att ta till sig de här grejerna och förstå. Och det kan bara bli en förändring om individen utvecklas av samhället då, så att säga. En förändring av samhället, eller utveckling av samhället i vart fall. Och vi har en hel del att ta tag i som befolkning betraktat. Vi kan inte räkna med att det här kommer gå smärtfritt. Men det är bara så att folk måste släppa sina föreställningar. Det finns inga politiker i Sverige, folkvalda i den svenska riksdagen, som kritiserar Investor öppet. Det är bara så. Och det vet alla egentligen om du tänker efter. Och intills dess så kommer det här att bestå i det här landet. Omvärlden kommer riva det här hur säkert som helst. Men det räcker liksom inte. Utan det måste vi göra själva här i Sverige. Och ja, vi delar den här typen av klipp. Som vanligt så står vi på nu. Det här blir mycket spännande tider, som sagt. KarlNorberg.se och Facebook-sidor och annat. Och Det Frias sida. Och YouTube-kanalen naturligtvis, som finns på engelska på en del grejer också. Och det ökar nog fruktansvärt bra faktiskt, måste vi säga. Otroligt bra gensvar på allting vi gör nu. Och det är ju det som vi har att hoppas på faktiskt, den utvecklingen som vi har nu. Det är den som kommer att rädda oss, och ingenting annat. Det får vi göra själva helt enkelt. Dela!